Robin Bengtssons ex Emma Hallbygård avslöjar könet på bebisen. Tidigare paret Robin Bengtsson och Emma Hallbygård har sonen William tillsammans. Men Emma är gravid igen, och nu har hon avslöjat könet på bebisen. Artisten Robin Bengtsson, 33, och ex-flickvännen Emma Hallbygård, 34, var tidigare tillsammans och ihop har de sonen William som i skrivande stund är 9 år gammal. Det tidigare paret har nu gått skilda vägar och har båda funnit kärleken på nytt på egna håll. Som många vet är Robin tillsammans med dansaren Sigrid Bernson, som han träffade i samband med sin medverkan i Let's Dance. Robin och Sigrid har även gemensamma sonen Viggo ihop. Men även Emma väntar tillökning, tillsammans med kärleken och festmannen Kristoffer. Robin Bengtssons ex-flickvän Emma Hallbygård bekräftade graviditeten. Paret fann varandra år 2021 och kärleken mellan de två har sedan dess blomstrat. Tidigare har Emma berättat för Hänt om lyckan med Kristoffer och hans relation med sonen William. Det stämmer bra, kärleken är funnen på nytt och jag har aldrig varit lyckligare. Han är helt fantastisk. Sonen William syns på en video där han smäller ett konfettirör, varav konfettin som kommer ut är i färgen blå. I bildtexten skriver hon: "Kulan är en pojk, en lillebror, då blir man officiellt en riktig boymom då. Vi kunde inte vara lyckligare, storebrorsan är rätt nöjd också."